Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Vi står på planen direkt efter segern. Hur är känslorna? De är härliga, de är trevliga, det är underbart. Gåshud på hela kroppen. Jätteglatt, god stämning. Blåvit på Friends Arena tar över här i huvudstaden. Känn på detta. Ta så många, vad heter det, mental pictures man kan här nu. Klick, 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 klick. När var dags för straffläggning, kände du att du hade mentalt övertag? Ja, eller mentalt övertag. Jag kände bara att ha kul. Vi tar detta för helvete. Alltså, jag har haft med mig det sen vi tänkte på det när jag tog Syka Majstorovic där mot AIK och tog två där. Kände det att blir det straffar på Friends, då vinner vi den. Så, nära på Andreas Johanssons också, men ja, gött, direkt det, härligt. En titel nu, äntligen. Hur glad är du? Jätteglad, jätteglad. Man kan inte, bra fråga där. Men det är klart, på skala 1-10. 9 just nu, och just nu 11 här, 12, 13, det bara stiger. Ja, vi står med Micke Storre, spelarna fyra framför klacken. Hur var känslan under matchens gång? Jag tycker att det är delat, va. Delar av matchen är bra, tycker jag. Sen är vi lite, ger bort initiativet lite grann och sådär. Jag känner att lyckas vi bara nå en förlängning så vinner vi matchen. Jag tycker att vi var grymt starka, vi är jättenära och avgör också in på, här på förlängningstiden. Sen kände jag att John är sån spelare som gillar att vara i centrum, så att det var ganska cool också, så att skönt att vinna. Nu är det Europaspel om några månader, hur känns det? Ja, grymt kul, absolut. Det är det vi håller på för. Så att det är titel och det är Europaspel. Så att, och sen har vi en bra gynnsam position i Allsvenskan, så det känns bra. Vad säger man om det gänget bakom läktaren? Grymt bra, jävla tryck här inne överhuvudtaget. Så att det är klart att vi det är som, man har säkert mer djurgårdare än blåvita här inne. Men det känns som att trycket här inne var galet bra. Stort grattis. Stort tack. Nu står vi här med killen som avgjorde det här och jag har bara en fråga. Hur slår man en så bra straff egentligen? Jag är lite inspirerad av Peter Forsberg och Zidane, så det var ett mellanting mellan de två. Ja, jag tyckte det såg väldigt, väldigt svårt ut och sådär. Men hur är dina känslor så här efteråt när vi står här och med bucklan och lite sådär? Enorm glädje. Detta har vi väntat på och detta har vi jobbat för. Så att det är sån lättnad och sån glädje, så det är fantastiskt.